Vilket värde har x? Så har vi 2 upphöjt till x multiplicerar med 2 upphöjt till 12 är lika med 2 upphöjt till 9. Så har vi 2 upphöjt till x adderat med 12 är lika med 2 upphöjt till 9. Samma, samma baser, så vi kan bara lösa ekvationen med exponenten. Så x adderat med 12 är lika med 9. Så subtraherar vi med 12. Subtraherar vi med 12. Då har vi x är lika med negativ 3. Så om vi skulle kolla den, testa den. Vänster led är 2 upphöjt till 3. Negativ 3. Multiplicerar 2 upphöjt till 12. Och sen då 2 upphöjt till negativ 3 adderat med 12. Då får vi 2 upphöjt till 9. Det ser ut som 92. 12 ska det vara där. Okej. Då är det här rätt. B nu då. Så har vi 3 upphöjt till 2x. Är lika med 3 upphöjt till negativ 14. Så kan vi. Vi har samma bas nu. Så 2x är lika med negativ 14. Dividerar vi båda led med 2. Så har vi x är lika med negativ 7. Nej, jag behöver inte visa den. Ni ser den direkt. Nästa, så har vi 10 upphöjt till x upphöjt med 6 är lika med 10 upphöjt till negativ 5. Så har vi x upphöjt med 6 är lika med negativ 5. Adderat med 6, adderat med 6. Så har vi x är lika med 1. Men ni ser det redan direkt också där. Så har vi 10 upphöjt till 3. Så tar jag med x är lika med 10 upphöjt till 5. Så 3, så tar jag med x är lika med 5. Plus x där, så tar jag med 5 där. Plus x, inte 7. Plus x där. Så tar jag med 5. Så den här är 0. Den där är också 0, så har vi x är lika med negativ 2. Här kanske vi måste visa vänster led så. 10 upphöjt till 3 genom 10 upphöjt till negativ 2. Lagen säger att vi är subtraherar. Så 3 subtraherar med negativ 2. Så blir det 10 upphöjt till 3 därmed 2. Så. Det här är rätt.